Hej, välkomna tillbaka till en ny video. Idag hade jag tänkt att vi skulle spela lite Kalle Kunskap-spel. Vi tar Kevin. Ny spelare. Jaha. Kevin, start. Amen. Mellans. Kul att ha dig här. Ja. Ingen idé att sörja. Det är bara att börja. Ja, det är bara att börja. Kom igen nu. Nu kör vi. Häng inte lämp. Nej, det där rimmade. Rimma är det jag kan bäst. Jag gör det jämt på kalas och på fest. Jag kör den här rappen fort. För ni vill få saker gjort. Det här ska ni samla. Det är lite brådis. Så du, hör noga på nu, lådis. Några trummor. En tuba. En keyboard. En klarinett. Och en flöjt. Fyll upp alla instrumenten och ge dem till palatsvakterna. Ha det bra. Nu ska jag dra. Vart ska du? Jag väntar vid palatsets port. Hitta instrumenten fort. Kom dit med instrumenten sen. Så kan ni komma in igen. Du kan räkna med oss. Vi syns när vi syns. Vad ska vi ta oss till? Jag antar att vi har massor att utforska. Kom igen så skuttar vi. Det här kommer att bli kul. Hoppas vi blir klar till jul. Hej och välkomna. Ja, nu ska jag räkna Matti. Det är lite för enkelt. Vi har fast era säkerhetsbälten. Grisflygplan! Det är verkligen något man inte ser varje dag. Jag undrar om de serverar mat. Jag är verkligen hungrig. Vi springer alla passagerare. För att flyga med flygbolaget RIS måste ni placera rätt antal ballonger på vardera av mina vingar. Plocka upp ballongerna och sätt dem på mina vingar. Varje vinge måste ha samma antal ballonger. Inga problem. Nu plockar vi upp ballongerna och sätter dem på vingarna. Så att varje vinge har samma antal. Jag tror att ni har fattat galoppen. Nu lyfter vi. För den här flygningen måste mina vingar ha ett antal av 2 ballonger. Okej. Utmärkt. Gör er redo för avfärd. Wow! Det finns en plats, en märklig stad. Här studsar man och tänk vad man blir glad. Kom väl med på äventyr. Studsa runt tills du blir i ballongstad. I ballongstad. Studsa upp och ner. I ballongstad. I ballongstad. Vi går hit och börjar här. I detta huset. Titta mamma, kanske de kan hjälpa mig. Kalle och Leo, till er tjänst. Här ska man rimma med olika ord. Till exempel kod, då ska man leta efter en bokstav med kod. Ballongerna i ballongstaden. Där finns det ett
K. Mina barn och är för S, små. B, och G och I och H. Ja, du kanske behöver någon som är lite äldre och klokare. Klokare? Skulle ni kunna klättra upp och hämta en ballong? Det låter som en bra idé. Men hur kommer vi upp? Ni måste hitta rätt väg genom att göra klart orden som jag ger er. Välj tunneln med den rätta bokstaven. Morrande morötter, nu sätter vi igång. Titta på ordet som visas. Välj den bokstav som ordet börjar på. Det första ordet är humla. K-S-I-H-V-H Vildsvin S-P-B-G K-S-E R-S-V Karta R-H-H Hov S-I-H Stekpapp Titta in. Fladdermus. Bra val. Hund. G. H. Eld. K. M. I. N. K. G. F. M. K. N. M. L. G. I. I. Gris. M. N. Gris. F. G. M. K. Vi fick en del av ett instrument. Nu går vi vidare. Åh, tack så mycket. Vi är tillbaka. Välkommen till Ballongstadens årliga slamdunk-tävling. Finns det någon som är beredd? Att dunka lite. Vem kan flyga? Kom igen, gör ett försök. Haha, jag vill prova. Jag brukar kallas för spänst Leo med monsterdunken. Du får se ett ord på skylten. Sedan ska du koncentrera dig noga. Och klicka på de bollar som rimmar på ordet. Använd fartkontrollerna längst ner på skärmen om du vill ändra hastighet på bollarna. Om ordet på bollen rimmar med ordet på skylten, så dunka i den. Mina damer och herrar, Leo Leon! Första ordet är apa. Bio! Det stämmer inte. Apa. Bio! Skapa! Ja. Skapa! Kanin! Bra! Tack för att ni har kollat och glöm inte att prenumerera, kommentera och likea och gilla och sånt där. Ha det bra!